Den franska kändisfrisören Robby Miyosaki publicerade igår natten en bild där han verkar vara i full färd att klippa av Zlatan Ibrahimovics karaktäristiska tofs. Bilden fick starka reaktioner men i själva verket är den tagen för flera veckor sedan och landslagets presschef Niklas Bodell kan bekräfta att tofsen är kvar och att det mest var ett skämt att han satte sig i frisörstolen. Tidigare har Zlatans anfallskollega John Gudetti öppnat för att ändra sin frisyr under mästerskapet på ett villkor. Jag lovar att färga håret i vilken färg fansen än vill om vi vinner guld. Det lovar jag, sa Gudetti inför EM.